Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Och jag tänkte göra några korta videor som handlar om Socrative. Ett onlineverktyg för att göra korta enkäter eller frågor i klassrummet med sina elever. Och i den här första videon tänkte jag visa hur det kan se ut som elev när man gör en sån enkät eller undersökning. Så, här är en webbläsare och jag går till m.socrative.com. Fungerar jättebra med mobiler också. Det låter jag mina elever använda. Då ska man skriva in ett rumsnummer som läraren ger dig. Jag har här i en annan webbläsare mitt rumsnummer 489063. Jag har kört igång en quiz där nämligen. Så. Och sen klickar man Join Room. Så får man upp lite frågor. Tänkte jag säga. Här kommer de. Ja. Först så här. Vad heter du? Jag heter Johan Falk. Submit. Och det här som sagt kan man göra på telefoner eller någonting annat. Så kommer en fråga. Fråga 2 av 5. Hur kan man räkna ut medelhastighet? Så får man fundera lite grann. Jag gör flervalsfrågor. Det går att ha saker man matar in för liksom fri text också. Men då kan man inte ha automatisk bedömning på samma vis. Så jag tar någonting här som jag råkar veta är rätt. Då säger jag yay, du har rätt. Då går man vidare till nästa. Och svarar man fel. Så säger den det var fel. Det skulle ha varit ja som var rätt svar här. Och jag ser lite blandning mellan svenska och engelska. Men mina elever har inte några problem med det. Vad betyder momentan hastighet? Hastighet med ett visst ögonblick. Jättebra. Så tar vi rätt på sista frågan också. Det här, vad frågorna är faktiskt spelar inte så stor roll. Så här, klart. Fint. Och sen så får man avsluta. Då är man klar. Så ser det ut för eleverna. Och i nästa video så ska vi se hur det här ser ut för en lärare. Vi ses där. Hej då!